I år har vi en mässa som är mer välfylld än någonsin. Vi har ju mer än 400 båtar i båthallarna och vi har 100 båtar som är helt nya för marknaden. Vi har en klassikavdelning som i år är Kungliga Motorbåtsklubben som firar sitt 100-årsjubileum. Det är rariteter som aldrig har visats på marknaden och för publiken tidigare. Och vi har naturligtvis barnskojavdelningen som är helt ny med ett samarbete med Visit Åland. Vi har ju seglingsavdelningen med seglingsbassäng. Man kan segla radiostyrt och man kan se det senaste inom kappsegling. Det här är ju 80:e gången som Allt för sjön genomförs. Så det är alltså den största inomhuseventet som vi har i Sverige. Jag tror att kommer man hit och upplever man det här sjölivet och nyheterna.